Och vilket är det? Och det? Hej och välkommen. Nu är vi på lördag och söndag är det dags för Novemberfestivalen 96. Och det är alltså en nationell videofilmsfestival. I programmet idag har vi gäster från mediamagasinet Trollhättan. Det är de som håller i trådarna den här gången. Vi ska också få se kortfilm och musikvideo. I Stenungsund finns Radio 2000. Det är Fredrik Johansson som både är programreporter, programledare och projektledare. Och nu på lördag då är det en stor grej på gång i Stenungsund. Happy Hour heter det. Ett entimmars program, lite talkshow betonat. Och ja, ni får veta om en liten stund i programmet. Alltså Fredrik är här som gäst idag. Efter klockan 6 bland annat om miljöpris som har gått till Trollhättans kommun. Så blir det förstås även nyheter och en väderprognos. Men det blir nyheter även nu med Cecilia. Ja, hej, nyheterna börjar med beskedet från Trollhättan om det socialdemokratiska kommunalrådet Erik Anderssons bortgång. Han avled hastigt i morse i Stockholm där han var tillsammans med kommunens miljötjänstemän för att ta emot kung Carl Gustavs miljöpris. Erik Andersson valdes till kommunstyrelsens ordförande 1991. Han blev 47 år gammal. I Strömstad börjar man nu få en bild av vad som orsakade olyckan med MS Sandefjord för en vecka sedan. Enligt vittnesmål gick hon på grund för att kaptenen tvingades väja för en båt som låg i vägen i farleden. Polisen har nu fått uppgifter så att man kan peka ut den båten som hör hemma i Norge. Det var alltså inte en svensk fiskebåt som det har sagt tidigare. Imorgon hålls sjöförklaring i Sandefjord i Norge. Det skulle kosta 16 miljoner att sanera marken kring den gamla kloralkalifabriken i Bengtsfors. Själva fabriken är nedlagd sedan 70 år, men nu har länsstyrelsen kartlagt området och det visar sig att där finns 5 ton kvicksilver och 150 gram dioxin. Dioxin är ett ämne som är giftigt i en tusendels miljarddels gram. Föroreningarna ligger i anslutning till en gammal avfallstipp nära stranden. Det finns inga pengar till den sanering som behövs. Kan vi berätta att maten är näst billigast i landet i norra Älvsborgs län. Det visar pensionärernas prisundersökning som gjordes i slutet av september i år. Och precis som det har visat sig förut är maten billigare i Västsverige än i Stockholm. Fler nyheter ser ni 5 över 6. Det är på Tanumstrand du kan njuta av livet och samla krafter för vardagen. Välj avkoppling eller motion i vårt äventyrsbad. Med utsikt över havet njuter du av maten. Kvällsnöjet är dans. Här kan du även njuta av skärgård och frisk luft. Valkersborgshallen. Bad och motion för alla. Från elit till motionär. Börja du också. Varje vardag kan du äta av dagens kött, dagens fisk och dagens vegetariska rätt. Allt detta finns på MS Byfjordens lunchbuffé. Välkommen! Tipsa om olycksfällor i Uddevalla kommun. Ring 97 900. Ja, nu på lördag och söndag är det alltså dags för Novemberfestivalen 96 och det är en nationell sådan. Men Peter, är det den första nationella, kan man säga så? Ja, det är i alla fall den första nationella som ligger under Filminstitutet och Film i Västs regi då, ihop med oss då på Mediamagasinet i Trollhättan. Men det har varit väldigt många olika andra sådana stora videofilmsfestivaler och musikvideofestivaler. Har det varit mer regionella då? Regionala menar jag. Jag känner inte till alla som har varit, men man kan säga så här att det har ju funnits väldigt många regionala filmfestivaler under de här filmpoolerna som finns runt om i Sverige. Och det här är den första nationella som man har chans att kvalificera sig. Man kan alltså kvalificera sig från de regionala filmfestivalerna till våran festival då, som vi kallar för Riksfestivalen. Och det får alltså Trollhättan bättre ta hand om i år?
Det är en ära kan man säga, va? Ja, det är en ära. Men det är ju, idén kommer ju också från oss ganska mycket från början. Så att det är inte så att någon har sagt att... Kan ni ta hand om det? Ni ville det från början. Ja, visst. Utan den har ju utvecklats utifrån en idé som vi har haft. Och vi i Västsverige är en ganska så stark region när det gäller sån här videofilmer och sånt där, va? Jo, kan man säga det? Ja, och det är ju mest Film i Väst och Mediamagasinet som har gått starkt. Ja, ni har med några alster också i det här från Mediamagasinet. Ja, har vi det? Jo, det har vi. Det har ju varit, som jag sa förut då, så har det varit regional uttagning. Och så Film i Väst hade en regional uttagning i Mölndal för några veckor sedan. Och därifrån då så har vi två filmer då som kommer från Mediamagasinet. Sen har vi faktiskt ytterligare ett par filmer som har kommit in lite senare som också är med då. Det är en ganska så gedigen jurybesättning kan man säga i den här tävlingen. Vad är det för några? Ja, det är ju roligt att vi har fått en sån namnstark jury. Så. Kan man nämna några som man känner Ja, från? Björn Runge bland annat som är aktuell med Harry och Sonja. Nu. Och sen är det Fanny Danielsson. Som vi hade här för 1-2 år sedan tror jag visade en liten snutt för hennes film om, vad var det, om kvinnor? Ja, den kommer inte... Tankar om flickor kanske. Det stämmer. Så det finns i alla fall ganska många som har sysslat med film väldigt länge. Ja, sen Lukas Moddison är med. Och vi ser om vi kan uttala det rätt. Lefteria Gallegritsa tror jag. Vi ska få se en av de här kortfilmerna som visas på festivalen. Dr. Feelgood, vad är det för någonting? Det är en film från RMI Bergs i Stockholm. Det är ju en reklamskola som var en överraskning för mig i alla fall att de hade film också. Men kan man säga så att det här är väl ganska så bra kvalitet på just den här kortfilmen. Ja. Men det finns väldigt stor bredd i själva nationella festivalen. Ja, det kan man säga. Det är ju en blandning då från nästan rena amatörer då som precis har börjat då, och sådana som har... Ja, som går i filmskolor och så här då. Och det är skärmen kan man säga ganska, lite grann. Ja, visst. Det är en bra blandning. Man ska inte vara proffs utan man ska kunna ha chans. Alla har chansen. Ja, visst. Och videomediet är just sånt som är tillgängligt för... Ja. För alla. För alla ju. Nästan, ja. Mm. Men ska vi säga att vi tittar på Dr. Feelgood då? 79 kilo. 1,85. 21 centimeter. 1,85, 79, 21. Eller kanske 79, 21, 1,85. Nej! Klart du ska skriva storleken först, va? Jerry, gubben. Någon som jag. Hård, styv och välhängd. Lyssna inte på honom, Gerard. Han är blott ett sotomsredskap för kötslig lättja. Det du behöver är en livskamrat och en god broder. Nej, vad var jag nu? Varm och trygg mysbjörn i sina bästa år. Nej, hård röd stjärt ska det vara. Och blå läppar. Mm? Sjuka sympatisör av Lucifer. Den vi söker är en oskuldens Matteus. En ren själsfrände. Ja, men det måste vara lite spännande. Inte för snuskigt. Snarare mystiskt. Okej. Trång toffelfikus. Sök ett tatuerat. Läderpaket. Läderpaket? Kan det vara något? Ja, du vet. Lite kinky och sådär. Med fotbojor och ringar i ollonet. Nej. Jag vill nog inte ha någon sån kille. Vik hädan, du lädertorsk! Vi måste hjälpa Gerard nu. Jag vill ha en kille som tycker om mysiga hemmakvällar och sällskaps... spel. Vad fan yrar du om? Ska ni spela Kina-schack? Ja! Va? Där har vi det. Jag ska ha en kille som är asiat.
asiat sökes av söt. Nej, asiatbög sökes av skinkslickare. Det måste vara lite tryck i skiten. Varför inte en geisha? Geisha! Det är bra, geisha. Hur kan en nunnejävel krysta ur sig något så jävla dumt? Du ska passa din tunga, bibelsubba, annars får du smaka Jesu kött och blod. Det krävs rent blod i ådrorna för att det ska gå bra i livet. Halleluja. Ska det vara så, så kan jag vara borta på 5 röda. Låt honom gå, Gerard. Jag ska vaka över dig under operationen. Vad då för det helvetes jävla operation? Inte ska väl vi ha hemlisar för varandra, va? Det räcker väl för helvete med att du är bög. Ska du gå och bli kvinna nu också? Skrik inte runt vår herres bord. Det här är väl för helvete inte herres bord. Ja, men jag blir galen! Allt jag vill ha är ju bara en riktig kar. Ja. Doktor Borelius, är patienten här nu? Don't send me no doctor. Filling me up with all of those pills. I got me a man named Dr. Feelgood. Det är många som ligger bakom sån här kortfilm. Vad tycker ni om, vad har du för åsikter om den här filmen? Ja, det här är ju typiskt en sån film som är som det är folk bakom som har kommit en bit på vägen. Så som man ser, det är bra foto. Det finns en manus som är kanske ljussättningen något starkare. Ja, visst. Det är, liksom, det är folk som har kommit längre på sin karriär. Hur många filmer kommer man kunna se under det här novemberfestivalen nu i helgen? Det är 57 filmer där 52 är med och tävlar. Vi har 5 gästfilmer som kommer från som kommer från den här nordiska filmfestivalen som ägde rum i Köpenhamn i våras. Det är de filmer som fick pris som vi kommer att visa då. Så de kommer då från hela Norden. Ja, spännande. Ja visst, de är jättebra de filmerna, kan vi rekommendera. Sen så är det här så 3 olika delar som den här festivalen är uppdelad i. Det är alltså videofilmer då. Och sen så är det Rock Video Expo. Vad menas med det? Ja, det är rockvideos av både amatörer och även proffs från hela landet är med. Som går nonstop så i en annan sal vid sidan om som ett komplement kan man säga. Och en konstutställning. Ja. Som har med film att göra, eller? Allt det här går ju i samma plan. Då. Det ligger ju i Folkets hus då, i Trollhättan och det är väldigt bra lokaler. Och den stora filmvisningen gör de i Hebyteatern och i Pansalen som ligger alldeles bredvid. Och så rullar de här rockvideos. Och så har vi konsthallen längst bort då, som kör en utställning som kommer att heta, man kommer ihåg, Parabol, TV, Video, Fjärrkontroll. Det här kommer alltså vara väldigt intensiv helg för er, men inte bara för er, för det är ganska många som ligger bakom det här arrangemanget i Trollhättan, va? Jo, det är det. Hur många kommer, vet ni det? Jag vet att det kommer ett 80-tal utifrån hela landet då, från Malmö i söder och Umeå i norr.
Och vi vet ju att det kommer en hel del då från alla videoverkstäder runt om i vårat län så att säga då. Men, ja, både Bohuslän och Älvsborg naturligtvis. Men de nu som inte är med kanske i videoverkstäder, som är, man säger, allmänhet då. Mm. Har de chans att komma nu under helgen då? Ja, bara poppa in så? Det hoppas vi verkligen. Ja, det så att det finns alltså chans. Jajamän. Och så kanske man blir intresserad också. Om man inte är där redan innan. Och sen så ska alltså den bästa film utses och ska få chans att visas i TV4 Riks. Jajamän. Och så ska det också vara med nästa år, 97, på nordiska. Ja, precis. Ja. Både deltagande och så får de resan och logi också. De som vinner. Nu ska vi se en musikvideo. Confusion, var kommer de ifrån? Det gänget. Det är ett gäng från Sundsvall som förmodligen har släppt en skiva i alla fall, men videon är bra. Tack för att ni kom hit och lycka till i helgen. Mm, tack. Ja, nyt se mitä me kaikki ollaan odotettu. Mutta ensin muutama sana sponsoriltamme. Tämä oli Confusion. Nähdään uudelleen ensi viikolla. I Stenungsund sänder man ungdomsradio, Radio 2000. Och eldsjälen bakom den här stationen heter Fredrik Johansson. Jo, 9, 8, 7, 6, 5 till studion. Varsågod. Välkomna tillbaka till bort. Med oss i studion har vi alltså Ann-Marie, även kallad Mien. När började du tycka om att sjunga på riktigt, om man säger så? Ja, det var någon gång i tvåan så här, när jag var runt 8 år, tror jag. Mm, och nu är du 13 år, då blir det ganska länge då. 2, 1 och vi tonar. Till studion. Varsågod. Tack så mycket Fredrik och välkommen hit tack till TV-studion. Du, det här var ett år sedan ungefär som vi såg det här, som vi gjorde ett reportage då. Det har hänt ganska mycket sedan det, eller? Det har hänt jättemycket.
Vad är den största skillnaden? Den största skillnaden är nog att vi har gått med i en organisation i Stenungsund som heter Stenungsund 2000. Det är därför namnbytet då till Radio 2000. Mm. Det är nog det största. Som har förändrat oss ganska mycket. Vi har blivit större, känns det som. Det har kommit en lite mer. Och fått rutin och få större nätverk och sådär kanske. Ja. För det är viktigt, va? Det är väldigt viktigt. Du håller på med radio, men du är också väldigt tv-van. Så det är inte första gången du är i en tv-studio, inte? Nej, verkligen inte. Jag har sett en lång lista på ett papper på studiebesök och praktikplatser som du har gjort. Kan du nämna några? Mm. Jag har varit på bland annat Kärgalen, Bingolotto, Sikta mot stjärnorna, lite grann så i tv. Och sen har jag varit på en hel del radiostationer också. Och du har också fått leda lite program, även då andra radioprogram än Radio 2000. Ja, jag var bland annat fyravärd på P4, var jag, i Radio Väst. Var jag fyravärd då i en timme var det. Det gick bra? Ja, det gick jättebra. Mm. Det var jätteskoj. Vad gjorde ni då med tv-stationerna, Kärgalen och Bingolotto? Och det jag gör då egentligen det är att jag är med och hjälper till lite grann så här. Det kan ju vara allt ifrån ta emot publik eller vad man nu vill, va. Och ibland får man kanske sköta någonting, vem vet. Hur gammal är du? Jag ska fylla 15 nu nästa år. Mm, och ändå har du hunnit med så mycket. Du är envis, va? Det måste man vara. Ja, lite envis får man nog vara för att det ska funka. Och så ett stort intresse. Mm, det är också väldigt viktigt. Varför är du mediafantast? För kan man ju säga att du är nästan. Ja, jag vet faktiskt inte det. Jag vet inte var det börjar, men det började med Kärgalen då, som var första grejen jag var med på. De är ju väldigt schyssta och så där. Och då ringde du bara mycket. Så att jag vill komma och titta och se hur det går till. Ja, det var ju en praoplats då från skolans del då. Då var jag där i, var det 3 dagar tror jag. Mm. Så att det var väl där det väcktes kanske lite grann, det här med tv och så. Men det här med radio då, att starta egentligen en egen radiokanal, radiostation. Det är ovanligt. Ja, det är inte så många så unga som ni är som håller på med det i Sverige. Nej, jag vet inte om det är fler eller om det bara är vi. Men det är roligt i alla fall. Hur ofta sänder ni då? Ja, just nu. Vi har ju sänt då skolradio egentligen här nu på olika skolor i Stenungsund. Nu har vi mer gått över till något som vi kallar produktionsbolag. Vi producerar program till andra närradiostationer, för vi vet ju det att alla stationer har inte möjlighet, eller föreningar som vill sända närradio har inte möjlighet att göra det på grund av antingen att de inte kan tekniken eller sånt. Och det vill vi gärna hjälpa till med, och det är det vi gör. Men de måste ha en sändningstid, va, som de kan sända precis. Ut på då? Ja. Men ni har alltså lyssnat i Stenungsund, fast inte enbart, va? Nej, vi håller på med Kungens närradio lite grann nu också här och lite så. Hur många är ni i teamet? I hela föreningen så är vi cirka, det är inte så många ändå, vi är 12 stycken just för tillfället. Så det är inte så många. Och du är alltså projektledare, programledare, programreporter. Ja, lite allt mer. Ska du givetvis då gå en utbildning sen då, vad gäller media? Ja du, det har jag inte funderat överhuvudtaget på. Har du någon gång funderat på över något annat yrke överhuvudtaget? Har du gjort det? För du är så inriktad, du har väl mycket i det i huvudet, va? Men eftersom det ligger så nära nu då med det här med tv och man är här och håller på med radio så jag har inte tänkt på något annat yrke faktiskt. Det har blivit så liksom automatiskt. Vad gör du på fritiden mer än att sitta i radiostudion? Fritid är egentligen, det här är min fritid kan man säga. Mm. Jag gör faktiskt inte så mycket annat. Jo, jag har tränat bordtennis en gång i tiden, men det är den här sport som jag har gjort. Faktiskt. Ni måste få berätta om det som hände på lördag, Happy Hour. Det blir ju en stor grej. Det blir skoj. Mm. Ja. Vi ska sända ifrån Fregatten Bio i Stenungsund. Och då vill jag uppmana då alla som bor i Stenungsund och även folk som besöker Stenungsund att komma till Fregatten Bio klockan 14.30 börjar vi. Välkomna då. Och just det här att vi ska göra en talkshow framför publik i radion. Det är ganska ovanligt. Det är första gången ni gör så? Det är första gången vi gör det. Så det ska bli spännande för hela teamen som jobbar då. Det kommer vara 6 stycken som jobbar då, så det är halva föreningen ungefär. Så ni trimmar varann nu väldigt mycket? Ja, det är väldigt mycket repetitioner och sånt där som vi måste gå igenom nu. Men det ska funka på lördag. Det är klart att det fungerar. Ja, det ska ni göra. Det är klart. Men sen är det alltså att ni ska spela in det här då, så att om någonting skulle gå fel, kan ni göra om det då, eller? Ja, vi gör ju något som vi kallar direktbanda då. Vi bandar direkt då, egentligen, från ett körschema. Så det kan ju hända, blir det något fel så är det klart vi kan klippa bort det, va. Men
Det ska det inte bli. Men det som har ett körschema som nu för det här programmet har gjort att det här intervjun ska vara si och så lång och så kommer nästa inslag då. Precis. Då är det direkt här. Men om ni skulle vilja känna att det här blir, den intervjun blir fel så kan ni alltså slänga in. Inte just då kanske, men vi kan göra det i efterhand i redigeringen då. Kan vi göra. En timme, det är ganska långt ändå. Nej, jag tyckte du skulle säga att det inte var lång tid. För det är det verkligen inte när man sitter med körschemat så är det liksom då tycker man att man vill pussla upp fler grejer. Ja. Det är liksom ett verkligen världens pussel alltså att pussla ihop det här. Lycka till Fredrik. Tack så mycket. Hälsa de andra teamet det också. Det ska jag göra. Nu ska ni tv-tittare pushas på via tittarnas television. Har du 20 miljoner i budget kan du göra en lång film och vinna en guldbagge. Har du noll i budget men en bra idé till maximalt 4 minuters film kan du tävla om guldfisken i tittarnas television. För mer information se text-tv sidan 600.